always on my mind, always in my heart. I've been waiting for you night after night. Aysel och Arash som tävlar för Azerbaijan i Eurovision finslipar just nu på sitt nummer Always. Men istället för att repetera hemma i Azerbaijan och njuta av statusen som folkhjältar har de tagit sig till Stockholm och drillas nu av Sveriges allra främsta slagerexperter. Vi har repeterat på vår sång. Vi har vocal coach Daniel Bork som kommer följa med oss. Vi har koreografi här med Roine Söderlund, Åsa. Vi har Lars Wallin som gör våra kläder. Så allting du vet, bara förbereda för det här på Eurovision. Arash som ju är uppvuxen i Sverige har fått ett riktigt genombrott i hemlandet efter segern i Azerbaijans Melodifestival. För dem där nere är Eurovision som VM, alltså VM av VM, du vet. Det är så stort. Det är, tänk dig 100 gånger större än vad det är i Sverige. Jag får träffa presidenten där och hela köret och du vet, då blir det så här mycket tryck och du vet, du bär ansvar för ett helt land, du vet, som förväntar sig att du ska göra fantastiskt ifrån dig. Oh my God.